Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag köra med lite 940-klipp igen. Det blir positionsljusinkoppling på extraljusen. Jag har ju kopplat dit 3 extraljus. Tyvärr gjorde jag inget klipp på det. Men det hade nog blivit 4 timmar långt. Kablaget ligger där nere. Köpte, tänker inte säga varifrån eller något sådant. Jag köpte ett sånt här kit. Med 3 stycken DT-kontakter. Ser ni vad det står där? Quick. Easy and quick installation. Det kan jag säga att det var det inte. Jag har kopplat många par extraljus i mina dagar. Gjort helt egna kabel. Relä-sats eller kabelstammar eller vad ska man säga. Men det här var allt annat än enkelt. Ingenting fungerade. Jag kan dra upp den här. Nu ser ni öppna kablar på. Där sitter ju relät. Så jag fick ju skära bort grimslangen och grejer för ingenting fungerade. Och jag kan säga så mycket som att jag fick dra ut och ändra i relät. Plus satte minus skulle sitta. Minusen satte jorden skulle sitta på relät. Och så vidare och så vidare. Inte nog med det. Så var det fel i den DT3-änden också. Positionen satt där helljustillslag skulle vara. Och allt var en enda röra. Men nu fungerar det och det lyser som det ska. Nu ska jag bara koppla in positionen som sagt. Och det tänkte jag, det kan jag göra ett klipp på. Får ni hänga med på det? Nu kör vi igång. Jag har dragit fram relä-kablaget här lite. Det är denna vita kabel här. Som är till positionen. Och den andra vita här. Är tillslag till hellyse. Och hela det. Jag fick ju om som sagt. Men vi börjar med att ta reda på vilken kabel som är plus till position. Och då är enklaste sättet. Tycker jag att köra med en testmejsel. Så får jag plus här nu så lyser den. Då tar vi loss. Positionen är ju den översta här. Se om vi får ut den här. Så. Och nu lyser ju inte mejseln oavsett. Kan jag ta på. Eftersom vi inte har positionen på. Jag går och startar positionsljuset. Nu lyser ju positionen. Och där lyser det. Då kollar vi här. Då är det den grå kontakten. Tänkte jag att vi skulle göra kabeln först. Och som ni såg i motorutrymmet hade vi en flathona. Då skulle vi ha en flathana i den ena änden. Skalar vi kabeln lite grann. Då har vi en flathane. Då brukar jag sätta den i verktyget först. Inte klämma åt för mycket dock. Så. Och hela den här längden behöver vi inte. Ta väl här någonstans. Så är den färdig. Då tar vi en strömtjuv i andra änden så vi behöver inte ha någon kontakt här. Då tar vi strömtjuvar här från det blå varuhuset. Så brukar jag ta en polygrip. Tar även på en krympslang. Eftersom den är öppen där. Och den är öppen.
Men det tar vi sist. Så vi går på den. På den grå så vi va. Och det är nog detta lättare utan handskar faktiskt. Särar man lite grann på den här. Se om vi får in den här. Vi kan lyckas fånga någonting av det på film. Det är väldigt trångt här. Det är svårt att filma det här. Jag måste försöka sära på den samtidigt som jag trycker in kabeln. För jag har inte lyckats slita ut den ur kontakten. Nu är jag inne i ena änden. Så. Jag vet inte om ni kan se det, men det är ett stopp i ena änden. Vilket betyder att då kör man in, tog kabeln vägen där. Kör in den ifrån andra tills stoppet. Sen brukar jag ta en polygrip och trycka igen den här. Så, och sen knäpper vi ihop den. Så hoppas vi på att det är kontakt. Ibland failar de ju att skära av kabeln, skalet. Kopplar vi in andra änden. Trär över krympslangen. Många krymper ju krympslangen med tändare, men det gillar inte jag. Jag kör med varmluftspistol. Färdigt. Och det tror jag att det är, så jag kör ner den här på sin plats där den hör hemma. Den ska vara så. Ska vi se om det fungerar. Ser vi att positionen funkar här. Och extra ljusen. Och även där. Kanon. Då var det färdigt. Så, det var väl allt för detta klippet. Tack för att ni har tittat. Och glöm inte att prenumerera. Tryck även tumme upp. Det uppskattas och hjälper mig. Mer än ni anar. Och för er kostar det ingenting. Förutom 2 sekunder av ert liv. Men har ni ändå spenderat tid på att titta på det här klippet. Så kan ni undvara det av mig. Får vi se vad som händer nästa gång. Jag tänker ju inte göra jättemycket på den här bilen. Så sett. Jag vill ha bättre ljus. Så jag har kopplat in lite extra ljus. Och sen blir det ju bara sånt som går sönder. Det är en gammal bil. Så det kommer väl att hända. Tyvärr. Men. Det var väl det hela. Återigen tack för att ni har tittat. Vi hörs. Hej då.